Ofta när jag refaktorerar kod så är det upprepningar i koden jag riktar in mig på. Upprepningar kommer i många olika former. I den här videon ska jag titta närmare på några av formerna och vad man kan göra åt dem. Kom så kodar vi. Hej och välkommen. I förra videon började jag refaktorisera upprepningar och det tänker jag fortsätta med nu. Många gånger är upprepningarna uppenbara, men ibland kan det behövas lite omstrukturering av koden för att de ska bli lättare att hitta. Det är något jag kommer tillämpa här. Applikationen bygger på till stora delar att spelaren och datorn gör samma saker. Detta borde också avspeglas i koden. Och precis som i förra videon tänker jag anstränga mig för att göra ändringarna i små kontrollerade steg. Det ska alltid gå att kompilera och testa koden. Låt oss fortsätta. Att få tag på korrekt skeppslängd görs 2 gånger i Setup Computers Ship. Som första steg introducerar jag en lokal variabel och tilldelar den värdet. Sedan byter jag till variabeln. Då upprepningen även finns i PlaceShip gör jag samma sak där. I båda fallen är vi endast intresserade av aktuell skeppslängd. Därför ändrar jag parametern och låter den ersätta den lokala variabeln. Nu ska jag använda längden, inte vektorn som argument. Jag hämtar aktuell skeppslängd från vektorn och ändrar sedan parametern från vektor till heltal. Sedan kan vi göra motsvarande ändring i Setup PlaceShip, alltså byta ut vektorn med skeppslängder mot ett heltal. Vi använder även en vektor för skeppens identiteter. Den kan vi också på samma sätt byta till ett heltal istället. Nu när parametrarna inte längre är vektorer behöver vi inte heller parametern med det föga beskrivande namnet i. Då ska jag bara hitta alla ställen där den förekommer och ta bort. En upprepning som kanske inte är helt tydlig är den mellan for-loopen och skeppsidentiteterna. Den ena går från 0 till 4, den andra från 1 till 5. Eftersom de individuella identiteternas värde inte spelar någon roll i vårt fall, så länge som de är unika, kan vi ersätta vektorn med värdet av i plus 1 och åstadkomma samma resultat. Jag vet inte om det är värt att extrahera en metod för att skapa matrisen som utgör spelplanen, men jag gör det så länge så får tiden utvisa om det var en bra idé eller inte. Det här villkoret finns på 2 ställen. Därför lägger jag in en metod och ger metoden ett beskrivande namn. Spelarens omgång består av 2 saker. Dels välja vilken ruta att skjuta på och dels skjuta på vald ruta. Det här vill jag i 2 olika metoder. Jag börjar med att flytta ut koden som utgör skjuta på vald ruta. En position blir det först när vi kontrollerat att den är giltig. Innan dess är det ett inmatat värde. Därför döper jag om variabeln. Här vet vi att det är en giltig position. Nu kan vi extrahera koden för att hämta målruta. Vi behöver inte mellanlagra positionen utan returnera den direkt. Jag tänker göra samma sak vid spelarens placering av skepp. Jag flyttar den inre koden. Här väljer jag att ta med villkoret som verifierar om skeppet kan placeras i positionen eller inte. Och låter det ingå i logiken för placeringen. Jag döper om variabeln för position. Nu kan vi extrahera koden för hämta placering. Eftersom den extraherade metoden endast kontrollerat en giltig position, inte att skeppet faktiskt får plats där, behöver vi komplettera med en ny evighetsloop eftersom spelaren kan behöva flera försök att placera skeppet. Även här returnerar vi värdet direkt. Som du kanske lagt märke till har jag under refaktoriseringen försökt göra koden för datorn respektive spelaren så lika varandra som möjligt. Detta för att kunna identifiera kod som är gemensamt. Härnäst ska jag ta med en kod som har divergerat. Metoderna Players Turn och Computers Turn ser ganska så olika ut. Players Turn anropar Get Target medan Computers Turn saknar motsvarande metod. Jag ska ändra på genom att kopiera Players Turn och använda den som utgångspunkt för en ny Computers Turn. Men istället för att låta Get Computers Target returnera position som en sträng tänker jag introducera en ny klass som får representera en x- och y-koordinat. Klassen blir ett enkelt värdeobjekt med en konstruktor samt 2 parametrar x och y. Jag kopierar relevanta detaljer från den gamla metoden Computers Turn.
Sedan döper jag om den gamla metoden och justerar signaturerna. För tillfället använder jag de befintliga variablerna x och y. Men det kommer jag ändra på senare. Nu ska vi returnera en koordinat. Här har jag glömt att ändra i signaturen. Med klassen på plats kan vi använda den istället för att skicka 2 parametrar för x och y. För att minimera ändringen kopierar jag koden som omvandlar koordinat till x och y-värde. Då kan resten av FireRat vara oförändrat så länge. Här har vi redan positionen som en koordinat, så jag kan bara byta. Men här saknar vi koordinat. För stunden skapar jag en instans, men det ligger nära till hands att anta att getTarget kommer returnera en koordinat. Då behövs inte x och y längre. För att förtydliga döper jag om getTarget. Nu ska vi returnera en koordinat istället. Jag tänker att det kan vara koordinats ansvar att, åtminstone för stunden, veta hur en sträng konverteras till koordinat. Vi kopierar den befintliga konverteringskoden och lägger den i en ny konstruktor. Vi kan använda värdet direkt samt ta bort lite kod som inte längre behövs. Det är på flera ställen som värde på spelplanen antingen hämtas eller sätts. Detta ska bytas mot koordinat. För att underlätta ändringen tänker jag skapa 2 hjälpmetoder. Sedan är det bara att använda metoderna. Här kan vi också använda getGridValue. Jag har ingen koordinat tillgänglig här, men den instanseras ett par rader ner. Jag flyttar upp den koden och tilldelar en variabel. Eftersom en koordinat kan skapas från en sträng ligger det nära till hands att anta att den också kan tillhandahålla sin egen strängrepresentation. Så låt oss utöka koordinatklassen. Jag funderar inte så mycket på om det verkligen är klassens ansvar, utan det handlar mer om att jag inte tycker att koden ska ligga i huvudprogrammet. X, Y, Z förekommer tillsammans på flera ställen. Av den anledningen introducerar en ny klass, Placement, som består av en position och en orientering. Skapar vi en instans och använder placement som argument istället. Vi gör motsvarande i metoden setupPlayerShip. Jag modifierar signaturen och justerar koden. Precis som på koordinatklassen lägger jag till en konstruktor som tar in en sträng. Positionen får vi genom att bara skicka strängen vidare till koordinat och Z genom att kopiera den befintliga koden. Nästa omgång av XYZ finns i PlaceShip, så låt oss byta mot placement även där. Det är på flera ställen vi måste ändra. Det underlättar om man gör rätt också. Sedan byter vi till placement vid det andra anropta PlaceShip. Då kan vi städa lite. När jag ser detta funderar jag på om inte det hade varit bättre om getPlacement returnerade ett placeringsobjekt. Jag tycker namnet antyder det. Sedan bara flytta lite på koden. I PlaceShip modifierar vi fortfarande spelplanen direkt, det vill säga använder inte setGridValue. Det vill jag ändra på. En annan sak, när jag ser den här koden tänker jag att den kanske vet lite för mycket om placements detaljer. Alltså baserat på värdet av Z görs olika saker med X och Y. Jag hade hellre sett att det låg i placement och PlaceShip såg ut så här istället. Givet en skeppslängd kan placeringsobjektet ge alla positioner som skeppet ska placeras på. Sedan är det bara att placera ut skeppet på spelplanen med hjälp av setGridValue. Så låt oss skapa en sådan metod och flytta koden dit. Eftersom vi befinner oss i placement har vi direkt tillgång till Z. Sedan kan vi skicka tillbaka positionerna en och en. Och samma sak i det andra fallet. Jag tänker styra om lite i koden också. Vi har 2 identiska for-loopar. Jag tycker det här blir lite tydligare. Härnäst ska jag göra en liten omstrukturering av koden för att sätta upp spelplanerna. Jag vill att hitta position att placera skepp på är separerad från placering av skeppet på spelplan. Så jag flyttar anropta PlaceShip till respektive setupShips-metod.
För att det ska fungera behöver vi få placement från metodanropet ovan, så låt oss ändra det. Och på samma sätt för setup placeship. Nu behöver vi justera koden så vi får de korrekta argumenten igen. Och namnen stämmer inte heller längre, så vi ändrar dem. Om vi tittar på vilka parametrar metoden har och vilka den egentligen behöver kan vi ändra signaturen. Varken skeppside eller spelplan behövs här. Vilket var bra, för då blev vi av med den upprepning vi introducerade nyss. I fallet med spelarens placering är det endast skeppside som vi kan klara oss utan. En sak som förekommer på 27 ställen i koden, det är heltalsmatrisen som utgör spelplan. Även om det är vanligt förekommande att använda enkla datastrukturer och skicka runt i koden, så uttrycker det inte alltid intentionen så tydligt. Istället kan vi höja abstraktionsnivån genom att introducera en klass som representerar spelplan. Och om jag börjar med initGrid, den ska istället returnera ett grid-objekt. Så vi skapar klassen. Den har en bredd och en höjd samt innehåller motsvarande heltalsmatris som används i koden. För att underlätta införandet av den nya klassen tänker jag lägga till en tillfällig egenskap. Namnet fås genom att kombinera de två fulorden temp och hack. Den här temporära hjälpegenskapen ger tillgång till den underliggande matrisen som vi kan använda för att minimera ändringarna. Låt mig visa. Från icke-kompilerande till kompilerande kod på ett par sekunder. Nu är det möjligt att gradvis byta från matris till grid-objekt. Fördelen med detta är att jag även kan göra andra ändringar parallellt utan en massa interima kompileringsfel. Om vi börjar längst upp och byter ut matriserna, då måste vi sätta upp metoden att returnera grid-objekt istället. Så fixar vi kompileringsfelen. Planen är att ändra respektive metodsignatur från matris till grid. Allt som detta görs kan det nyligen ditlagda temphack tas bort igen. Här är ett tillfälle när vi vill passa på att göra en annan ändring. Nämligen låta grid ha ansvar för att sätta värdet. På det här sättet. Det är inte enbart skeppssidan som kommer att sättas, så vi ändrar namnet på parametern. Vi gör samma sak med getGridValue, det vill säga flytta ansvaret till grid-klassen. Och nu kan vi använda get- och set-metoderna när vi byter ut matrisen. Metoden AnySquare känns som den borde tillhöra grid-klassen, så låt oss flytta den dit. Sedan ändrar vi så att grids AnySquare anropas istället. De här metoderna borde inte användas längre. Nej, då kan vi ta bort dem. Där blev vi av med sista användandet av temphack. Jag kan villigt erkänna att just det här fallet, där ändringen var begränsad, hade det kanske räckt med att ändra direkt från matris till gridobjekt utan temphack-egenskapen och tagit hand om kompileringsfelen allt eftersom de dykt upp. Men ett användbart knep, särskilt om man vill kunna göra andra ändringar samtidigt och fortfarande kunna kompilera och testa koden. Annars finns det en risk att en ändring leder till en annan som leder till en tredje och till slut har hela koden påverkats. Detta utan att varken kunna kompilera eller testa koden. Nu har vi börjat delegera ansvar från huvudprogrammet till klasserna som skapat, men det finns mer ansvar att flytta på och kanske ytterligare klasser att skapa. Det får dock vänta till nästa gång. Under tiden, håll din mjukvara mjuk.